troubled by trouble. When it was good, it was too good to be true. What can I say? Sometimes life gets in the way. Sometimes life gets in the way. All of these tears fill up a river around me. I'm pushing harder when the water gets heavy. Chris Clifford, Treading Water. Vinna låter Chris. Hur mår du? Jag mår så jävla bra. Ja, man märker det. Hörru, vad tyckte du om den här låten första gången du hörde? Den är jättebra. Alltså, den är askatt, skitbra arena låt. Ja, eller hur? Det känner man verkligen nu. Alltså. Älskar när du går in i det där fnissläget som det är just nu. Ja. Hur känns det? Du har liksom gjort det du kan nu i den här finalen. Nu är det upp till tittarna lite grann. Jag tänkte alltså på sista tonen här. Då tänkte jag så här, det var sista tonen jag kör i Idol. Ja, det är helt sjukt. Du får inte börja prata så här. Du vet hur nära tårarna är i det här ansiktet hela tiden. Du är fantastisk, Per. Och det är ni med. Ni är fantastiska allihopa. Jag älskar alla. Shit. Chris, vad skulle det betyda för dig att ta hem segern i den här tävlingen? Det betyder så sjukt mycket. Nu har jag varit med i den här resan i 3 månader nu har varit här på. Ja. Många. Det är med länge. Det är länge. Ja. Det känns ju längre än vad än en höst, eller hur? Ja, det känns ju som att vi har hållit på ett år. Liksom. Det är helt sjukt. Det har vi nästan gjort också. Och nu går vi i mål. Vet du vad? Det här, mina damer och herrar, är Chris Clifford.